Och vad gör man på internetdagarna om man inte börjar och citerar Tim Berners-Lee? Han sa så här: "The power of the web is in its universality. Accessed by everyone regardless of disability is an essential aspect." Alltså fritt översatt: kraften i internet ligger i att internet är universellt. Och tillgänglighet för alla, oavsett funktionsförmåga, är en väsentlig aspekt. Och där någonstans så börjar vår myndighets engagemang, Myndigheten för handikapppolitisk samordning, Handisam. För det handlar ju om människor. På den här bilden så står ett antal människor och väntar på tåg. I fredags så satt jag uppe på e-delegationen och väntade på en tjänsteman från EU-kommissionen. Han kom aldrig. Efter ett tag så lyckades vi spåra upp honom. Det visade sig att han hade försökt betala på bussen med pengar. Det där går ju inte. Det är ju en aspekt på vad det digitala gör med oss och vad det är som håller på att hända. Människor är ju olika. Vi har alla olika förutsättningar och förmågor. Vi rör oss på olika sätt. Vi ser och hör på olika sätt. Och vi kliar oss i huvudet ibland när vi funderar över alla dessa svårigheter vi möter när vi är ute på internet. Jag får inte sällan det jag själv brukar kalla för kognitiv svikt. Det blir för mycket intryck. Jag vet inte riktigt vad jag ska ta vägen. Hur ska man göra? Och du är ändå ganska van användare av de här olika sakerna. Vi kan ta fingeravtrycket som symbol för det här. Vi har alla olika fingeravtryck. Ungefär lika många olika förutsättningar och behov har vi. Det handlar om, det är: hur ska vi se till och jobba med det här som utgångspunkt? Den mänskliga mångfalden och allas delaktighet. Där någonstans började vår resa på Handisam när vi började leverera underlag till regeringen som sedan har kommit till uttryck bland annat i den digitala agendan för Sverige. Jag brukar ganska ofta nu för tiden se likheter med hur vår omgivande miljö, byggnader och sånt, har växt fram. Ett bra exempel på det var vad som hände i Barcelona 1992 när de hade OS där. Det var första gången som de också, som man knöt ihop det väldigt tydligt med Paralympics, alltså det OS som människor med funktionsnedsättning har. Och då gjorde man tog ett helhetsgrepp. Man byggde om väldigt stora delar av hela stan. Och utgångspunkten, det var alla människors olikheter. Och man blandade in, precis som Ann beskrev, så blandade man in användarna i de här processerna. Det gjordes några studier kring det där då. Och det man kunde konstatera, det var att det som var nödvändigt för 10% av en befolkning, det underlättade för 40%. Och det var bekvämt för 100%. Det där var sånt som vi hade med oss in i arbetet med att försöka göra policy över det här. Och vi hade ett antal uppdrag från regeringen. Och det vi kunde konstatera, det var att digital delaktighet, det handlar om de här olika sakerna. Dels handlar det om tillgång, det har flera varit inne på här idag. Man behöver bredband, man behöver råd att köpa sin internetuppkoppling och så vidare. Och sen handlar det om användbarhet och tillgänglighet. Och det är alltså de kvalitetsaspekter som man kan sätta på sån IT som inte är krånglig och som fungerar för alla människor i enlighet med vad Tim Berners-Lee sa där inledningsvis. Och sen kommer vi in i de här användningssituationerna där det handlar om att använda efter förmåga. Jag tycker Ann beskriver på ett väldigt bra sätt hur man behöver närma sig den frågan. Och jag brukar använda ett ord som jag faktiskt hämtade från den gamla demokratiutredningen i ett underlag där. Bemäktiga.
det är väl någonting som vi alla kan stryka under att Digidel har handlat om. Vi har bemäktigat de som har varit med att kunna delta i det digitala samhället tillsammans. Alla de här sakerna som står i den digitala agendan. Ni ska göra så, ni ska göra så, ni ska göra så. Det finns en förening som jobbar med Design for All ute i Europa. Och den förra presidenten, han sa så här: Design for All transforms obligations into opportunities. Alltså, tänker man på design för alla så kan man omvandla skyldigheter till möjligheter. Men det bästa tycker jag, det är mottot för den här föreningen. Och det lyder så här: Good design enables, bad design disables. Eller god design möjliggör och dålig design hindrar. Det där var sånt som vi hade med oss in när vi till exempel lämnade förslag om att det skulle inrättas ett användningsforum. Som Henrik här tidigare sa, att det här ska vi förstärka. Vad vi också ville göra, det var att vi skulle få fram lite bättre officiell statistik. Olle nämnde ju att statistiken från EU, den går bara fram till 75 år. Det kommer ny statistik här nu, om någon månad ungefär, där vi har betalt lite pengar så att man ska kunna se åtminstone upp till 85 år. Dessutom är det så att man kommer kunna särskilja gruppen med funktionsnedsättning utifrån övrig befolkning. Och sen så händer ju massor med saker på Socialdepartementet. Ideella föreningar som har funnits, som heter Hjälpmedelsinstitutet, håller på att upplösas. Och den ideella föreningen ska inordnas i vår myndighet. Och sen ska vi byta namn till Myndigheten för delaktighet. En sån aspekt som är med väldigt tydligt i det här, i den här omvandlingen, det är just begreppet välfärdsteknologi som någon var inne på här lite tidigare idag. Och det där kommer vi få anledning att jobba vidare med. Hur kan man använda teknik för att skapa goda möjligheter i både hälso- och sjukvård och inom socialtjänst? Och vad jag vet så är det ju också så att den här typen av frågor, de är ju generiska. Det som är tillgängligt inom sjukvården, det är tillgängligt i skolan och det är tillgängligt på jobbet. Och då kanske man kan bli digitalt delaktig i hela samhället. Jag stannar där. Tack Hans. Lite mer än 5 minuter blev det ju. Inte så farligt, tycker jag. Det låter ju väldigt spännande med den här nya myndigheten. Berätta lite grann vad som ligger i pipeline när det gäller instruktion och när ni kommer igång och så vidare. Det är ju ett namn som förpliktigar, kan man ju säga. Myndigheten för delaktighet. Ja, det är ett intressant namn. Mm. Och delaktighet är ju ett stort ord som vi gillar, åtminstone här inne. Yeah. Om man är delaktig såklart. Så det är förpliktigande. Ja, men det som händer nu, det är ju att det pågår en process där de personer som bedöms jobba med sådana saker som är ett statligt åtagande, de ska få verksamhetsövergång till den här nya myndigheten. Det här är inte särskilt lätt, det är ganska tufft. Och det, så jag tror att den här processen kommer dra ut lite på tiden, sannolikt över nästa år. Det som ska hända sen, det är ju att det ska till en ny instruktion. Och det kommer väl ske någonstans där omkring också antagligen. Och sen är tanken att det här hela ska dra igång från 1 maj. Från 1 maj. Mm. Spännande. Mm. Ser vi fram emot. Tack så mycket Hans. En applåd till. Och